Everything's fine. Everything's fine. You sure? Yes. I don't think everything's fine. I think you have a problem. I have a stopper of finger in my hals then. Do you have the hals? Jo. Så berättar jag för mamma och pappa om dina äckliga dikter att du är kär i Jakob. Alla kommer få veta det. Can we go to the room, please? No, you have to tell me now. Känner du någon som du tror har problem med maten? Kanske. Jag är så jävla bevivet, jag kommer aldrig hjälpa dig igen. Du förstör för min ställa, fattar du det?